God morgon, alldeles strax 8:30. Det är den 3 januari. Jag är trött. Jag som eller lånt mitt huvud på kunden från stolv. Blev lite för sent igår, men jag höll på med, när jag höll på mina naglar så blev det okej till. Sen vet jag inte varför jag började med mobilen, men ja. Det hände någonting där i alla fall. Ska vi se här. Jag måste lägga på här uppe som vi ses snart. Så, nu är frukosten klar nästan. Kaffe. Kallt. Så. Nu ska vi se här. Vad ska jag ha? Smörkniv. Smörkniv. Ja. Det blir leverpastej. Smör och lever på sig. Och jag tog fram skinkan, men jag vet inte om jag kan äta den. Vi får se. Om den är sur, har surnat, så nu tänker jag. Nu ska jag äta frukost. Vi ses senare. Så, alldeles strax 9:30. Jag ska lägga mig ner i soffan nu till 11:15. Sen ska jag göra mig i ordning i lugn och ro. Solen kommer fram nu också, så det är perfekt. Kanske inte perfekt för att jag ska gå och lägga mig. Men diskmaskinen är full gång. Den kommer vara färdig innan jag ska gå. Den är färdig innan 12:00. Jag vet inte om jag kan tömma den innan. Det går ju lite på hur länge jag ligger. Jag kan faktiskt vara tänd. Jag ska byta om sen. Mina glasögon är där inne också. Tjusen hösen. Vänta. Mina glasögon får jättegärna vara här inne. Men de behöver inte ligga i sängen. Då tar vi dem med oss in. Jag har fönat mitt hår. Jag har borstat tänderna. Jag har tagit ett hårschampo i. Så det är lite så. Infärg. Faktiskt. Så nu ska jag lägga mig här i soffan och mysa. Stänga till dörren till köket. Fan, jag hör bara diskmaskinen. Jag ska se om det är någonting på tv. Kan ligga och lyssna till. Eller så stänger jag av helt enkelt. Så. Där är ju de som kör igång. Jo, kör sån här sen. En diskmaskin. Och lämnar hemmet. Jag skulle ju aldrig kunna köra igång nu. Och sticka ifrån. Det enda så fall är ner om till källaren. Byta tvätt och hänga upp tvätt. Eller någonting sånt. Eller ner om soprummet. Eller vad man nu kan kalla det för soprum. Men nu förstår jag liksom. Men jag är ändå kvar här. Men där är ju de som kör igång och kör ifrån. Eller som nu. Jag måste ta bussen till exempel. Eller något. Nej, det skulle jag aldrig kunna göra. Jag vet faktiskt inte varför, men det är bara sån säkerhetsgrej från min sida faktiskt. Och jag har berättat vad vi ska göra idag, jag och mamma. Men så antingen har jag berättat eller så har jag inte berättat. Men om jag har berättat så blir det dubbelt. Åh gud. Vad ska vi säga, jag kan inte lägga allting där nu när jag ska sappa lite på tvn. Får jag lägga det på golvet. Ska jag ha 2 kuddar i alla fall. Vi ska till Ängelbacksburen idag. Gud vilken. Alltså förlåt, men det är så när jag gör 2 saker samtidigt. Mamma har ju presentkort. På. Till inneskor. Och till hårspray. För att jag. Hårsprayet hon använder. Det finns på H&M. Men det är. Alltså, nu kanske jag drar ifrån väldigt mycket, men jag säger mellan 10-25 kronor mer kostar de på H&M. Samma mängd, exakt samma märke, så liksom man blir lite knäpp i huvudet överlag att det liksom är så stor skillnad på samma hårspray. Och hon använder ju detta dagligen. För 2 år sedan åkte jag ut och köpte detta till julklapp till mamma. Och hon visste inte om att jag hade köpt det. Så det var jättegulligt att överraska henne med det. Alltså det var det faktiskt.
Men jag kunde inte göra det i år på grund av pandemin. Jag kände mig så jäkla... Alltså seriöst, jag var rädd. Jag var faktiskt rädd. Och jag är inte den som är det egentligen. Oj, här är en vickel. Egentligen, för liksom jag... Kan inte säga att jag struntar i pandemin. Absolut inte. Det är ju till att överdriva. Men där kände jag liksom att... åka buss härifrån in till Malmö är sin sak. Absolut. Det är inga problem. Men jag måste byta buss. Jo, vad kort du är nu. Måste byta buss i Malmö till grön buss. Och den bussen, om inte de har ändrat så går den direkt. Och det är ju så bra. Men det tar 20-30 minuter att åka den här sträckan. Det gör mig ingenting. Om jag har tid så har jag tid. I don't care. Men jag sitter inte med munskydd så länge. Nu när jag har min astma. Jag har gått upp i vikt. Alltså liksom, det är svårt att andas i de här grejerna. Alltså liksom så här. Så att nej. Nej. Jag gör det inte. Så ja. Så jag vågar faktiskt inte på grund av den situationen. Så hon fick presentkort istället. Skriftliga presentkort. Och jag kände mig tvungen till att åka in till Lund också. Och då blev det inte bra. Då blev det inte alls bra. Så det... Ja. Och, jag ska släppa lite på tvn. Se om jag hittar någonting. Och ligga och mysa till. Annars blir det telefonen. Vi ses förhoppningsvis på Ekohallen. Då var vi på Ekohallen. Vi har varit på skopunkten, vad det den hette. Hittat inneskor till mamma som var presentkort till. Men vi la undan dem för nu är vi här inne då och se om de har något liknande här inne. För det spelar liksom ingen roll var hon köper dem någonstans. Så vi har lagt undan. Och jag är jättevarm. Jag är skitvarm. Jag är på att svettas. Jag går så här. Min jacka är nedstoppad. De har ju lite kläder och lite så, men jag vet inte. Här är BH, jag skulle behöva kolla på BH. Bara spets. Det tycker vi inte om. Där har vi något annat där. Nej, det är samma. Det är ju typ det märket de har på dollarstore också, det går inte. Fast det är LXL, det går inte runt. Det är lite synd att jag fattar inte varför det ska stå LXL. Varför är det två storlekar igen? Jag förstår inte, jag gör inte det. Det är jätteirriterande. Jag vet vad jag ska göra i alla fall. Jag ska ta med min tjocktröja. Fy vad jag är varm. Så, klockan har slagit 3:03. Vi är hemma hos mamma en sväng om. Hämtar lite det småkajor och lite så. Svinkallt ute är det. Kissnade var jag på vägen hem från Ekohallen. Ja, från Ekohallen till... vi skulle handla på Willys. Alltså det gick bra. Annars brukar jag ha problem. Men de hade ju stängt av toaletterna på Willys. Den var ju söndag. Men jag tycker det är ren bullshit. Och kunde skriva istället på grund av. För den har varit avstängd väldigt länge. Och det är konstigt att man har en toalett på Willys. Är det inte? Jo. En toalett. Och sen kostar det 5 kronor. Vem fan har pengar på sig då? 5 kronor eller 5 1 kronor. Jaha. Alltså, stenåldern. Jävlar vad gult. Men jag har ju gula väggar så. Ja. Klockan har slagit 19:13. Det var lite så bara, nu ska jag säga detta nu då. Jag har fyndat, jag har fel lampa i tand. Men i alla fall, jag har fyndat på, vad är det den heter nu igen, Ekohallen. Om ni vill se vad jag har fyndat så gå in på min Insta. För vem får fråga mig om du inte har gjort det så lägger jag till dig. Den är låst men jag lägger till dem, jag lägger till de flesta faktiskt. För den som är, ja. Men jag kan visa en sak som jag är väldigt stolt av att jag köpte. Köpte den här lilla ryggsäcken typ. Där är inte någon,
Alltså det ser ut som en ryggsäck. 20 kronor. Det är en unicorn och där är en massa grejer, sådana glittergrejer. Jag har det till mina nycklar. Alltså faktiskt, jag älskar unicorn. Det vet ni ju sedan tidigare som har följt mig länge. Jag har haft denna till nyckelknippa innan. Nu kommer jag ställa ifrån er här nu. Så kommer det inte bli världens bästa vinkel. Men det är väl vi vunnar vill väl. Så här. Jag öppnar med fixlösen. Och sen har jag satt nycklarna här. Så de sitter fast så. Det var den lösningen jag kunde komma på liksom. Och sen i och med att det snarare, det är så långt här. Så det blev det jättebra med att det kunde sitta så. Så att det blir perfekt. Så den ska ner i midjeväskan. Så som sagt, gå in på min Insta så får ni se både den och de andra krimskramsgrejerna jag har köpt. Skål och välkommen. Så perfekt. Alltså jag är så nöjd. Nästa gång jag ska köpa ett nytt skal, det blir ju när jag fyller jag ska prata fort. Fyller år. Har jag redan bestämt mig för. Nu ska vi se här. Det var min mage. Hörde ni det? Jädrans. Jag har lite godis kvar där inne. Och nu står där personal på. Jag tänder där sen. Och vad är det heter? Balkongen till personalen till gruppboendet. Står de där ute och rögar. Och i och med att jag har puttat tidigare så vet jag ungefär vem det är som står och gör det. Det är lite jobbigt när man blir så nära sitt gamla hem. Ska vi se. Där är den. Jag skulle kunna ta den. Behöver en tjocktröja. Jag ska sätta mig i soffan. Jag ska sätta mig och titta på SVT Play. Jag glömde helt bort. Vad heter det? Stjärnorna på slottet i år. Jag är helt vilse på dagarna. Det är söndag idag. Men mamma, jag har omgått som att det skulle vara lördag. Det är helt sjukt. Jag unnar mig faktiskt såna. Jag tycker de är så. Tycker de är goda. Så jag unnar mig dem. Så. Och lite popcorn. Och lite så. Och ska jag fixa till kuddarna. Det var med popcorn jag så unnat mig. Oj, tjusan nästan. Så jag avslutar. Så ni får ha en fortsatt trevlig kväll. Det är en efter det andra efter det femte. Så jag säger nu godnatt och sov gott. Så ha det så bra.